Turismen i Spanien förknippas vanligtvis med att sola, bada i havet och vila. I sydöstra Murcia erbjuder Virere-projektet nu en helt ny typ av avkoppling. Centret kombinerar landsbygdsturism med miljöutbildning. Sedan 2015 har projektet inte bara erbjudit boende för familjer och grupper, utan också gratis introduktionskurser på teman som hållbar odling, förnybar energi, ekologisk arkitektur, odling i ödemark och soldrivna ugnar. Varumärket. Varje detalj står för hållbarhet och fungerar som en modell för besökarna, vilka senare kan implementera Virere-idéerna själva. Anläggningen byggdes av naturliga och återvunna material med låg miljöpåverkan. Ekologiska grönsaker, ekologisk frukt och aromatiska växter från regionen odlas i den ekologiska trädgården och den angränsande skogen. Det finns ett system för uppsamling av regnvatten och ett reningsverk. Med olika tekniker genereras hållbar energi i de egna lokalerna. Den blandade affärsmodellen har vuxit sedan början av 2015, men 90% av alla besökare kommer fortfarande från Spanien. För att locka fler gäster från utlandet inför man nya aktiviteter, såsom provning av lokala viner, en tryffelplantage och en laddningsstation för elfordon. Virere erbjuder även externa kurser och anslutit sig till olika nätverk. En annan idé är att introducera affärsmodellen i ett flyktingområde. För att vara ekonomiskt lönsamma måste unika projekt som Virere vara innovativa, breda och holistiska. Tillsammans med en lämplig prisstruktur kan sådana högt värderade nischerbjudanden skapa en framgångsrik affärsmodell. Thank you.